traktor eller något annat, det vet jag inte heller. Som du hör så vet jag inte speciellt mycket. Det är huvudsakligt att de där grabbarna vet. Däremot var det ganska påkostad och fin själva kaross de hade hett runt föraren. Hoppas inte att få imma på rutan bara. Ja, nu har han kollat lite på framvagnen här när han har någon kamera där naturligtvis. Allt ska ju filmas nu för tiden. Men de där stående dämparna, allihopa gnällde på Yamaha när de kommer de där. Men just teleskopdämparna där, de är ganska intressanta. De behåller ju gradantalet på de där när de fjädrar individuellt. Så på det viset är de bra. Sen kanske har den där... Mycket pys och hoffar och grejer där. Man så tryckligt så blåser igång med. Och har de inte en fläck då? Vet du, det här är tuffa grabbar här. De har ju... Ja, nu. Nu är det. Det var det jag förstod. Och snyggt fordon har de där med lastbilshorn och grejer. Jag undrar om inte kan... Ja, det där kan vara intressant det. Det var det jag tyckte att de skulle... Och som jag sagt tidigare, just när han startar den här så är det ju lite bröl. Man blir ju van efter typ 3 sekunder. Men är det några djur här i närheten så skulle jag vilja att avlägsna dem, för att det är som sagt var ganska tufft ljud. Och åtminstone för ett djur som har 10 gånger bättre hörsel än vi. Hon behöver inte hålla för öronen, för han har knappt märkt att han har startat. Han ser inte ens att det brinner där bak, så att han har ju ganska lätt. Nu ska vi se här om vi är beredd. Nu tänder vi igång. Vi får lite bakgång här då. Blås på lite till.